handen på hjärtat, hinner du med ditt barn ordentligt? Eller har du problem med barnpassningen? Eller vill du inte lämna din älsklingstelning i händerna på slappa tonårsbarnvakter? Eller tycker du helt enkelt att det är fruktansvärt tråkigt med barnpassning? Handen på hjärtat, är det här vad du innerst inne ska hålla på med egentligen? Vi har lösningen för dig. Barnpassaren Tornado. Alla moderna föräldrars dröm. Spänn fast ungen. Montera delarna. Slå ner pålen. Klä på strömmen. Och du kan vara borta i timmar. Det här är det roligaste ett barn vet, säger en forskare som vi har talat extra noga med. Handen på hjärtat. Kan du tänka dig en bättre present till dig själv? Ringnumret som står in till den flaggan du tycker att du har som flagga i det land där du tror att du bor och beställ. Men du, ring fort, för det är upptaget, förstår du. Och då måste du ringa igen ända tills du kommer fram. Ja, just det. Exakt som vid all annan telefonering. Kan det bli enklare? Småbarnsföräldrarnas frihet har äntligen fått ett namn. Barnpassaren Tornado.